God morgon och välkomna till en ny vlogg. Idag är det lördag och klockan är 8:35. Alltså det är inte ofta som jag är uppe så här tidigt på lördag. Men det har blivit fler tidiga månader på sistone för att jag är numera cheerleading-tränare åt små barn. Och de har träning på lördag månader, så att det är bara att gå upp ur sängen. Så att jag tänkte käka lite frukost och sen så kan jag berätta lite mer vad jag tänkte att jag ska göra idag. Dagens frukost får bli en klassisk rostmacka med ost. Alltså det var jättelänge sedan jag åt det. Mums, mums, mums. Och sen så dricker jag bara lite vatten. Okej, nu har jag fått i mig lite frukost och tänkte lägga in dagens agenda. Så först så har vi att jag är tränare då till barnen. Sen efter det så ska jag käka med mina tränarkollegor. Sen så ska vi ha tränarmöte med alla tränare i hela föreningen. Och efter det så ska jag på en träning själv. Så dagen är ju fylld med träning som ni ser. Och vad passar då inte bättre än ett samarbete med ett av mina favoritträningsföretag. Stronger. Om ni är någon som inte känner till Stronger så har de absolut snyggaste och skönaste träningskläderna. Nej, men alltså jag är helt kär i dem. Så idag tänkte jag visa er tre sätt under dagens gång. Så att vi kan börja med det här sättet som jag ska ha nu på barnträningen. Först så är det en sport-BH som är skitcool och som är liksom snedskuren så här. Ryggen är också jättefin som ni ser. Och sen här har ni ett par tights till som är så sköna. Alltså de har jättehög midja, de har sjukt bra stretch så de åker verkligen inte ner. De sitter liksom längs kroppen och är så sköna. Här är det dagsljus så att ni kan se färgen lite bättre. Alltså jag tror inte att det finns ett enda set hos Stronger som inte jag är kär i. Alltså de är så snygga och sköna allihopa. Sen har jag också ett linne som jag tänkte sätta över. Man kan ju ha det här som det är. Men jag tänkte nu när jag ska träna barnen att det kan vara skönt att ha ett linne också. Och det här linnet är lite speciellt. Ni ser att det är en kvinnosymbol här. Och det är för att för varje sålt linne av det här så skänker Stronger 5 euro till en organisation som har med bröstcancer att göra. Och det här tycker jag är jätteviktigt. Det är nog inte så många som vet det. Men min mamma har haft bröstcancer. Så det ligger mig liksom väldigt, väldigt personligt och nära hjärtat. Och därför tycker jag det är jätteviktigt just i framförallt oktober. När bröstcancer och rosa bandet och allting uppmärksammas väldigt mycket. Att man faktiskt är med och bidrar. För det gör så stor skillnad. Hade forskningen inte funnits så hade min mamma antagligen inte varit här idag. Så därför tycker jag om det här linnet lite extra. Och sen är det också jättefint. All right, så här ser linnet ut. Man kan ha det på två olika sätt. Så antingen kan man ha det så här. Så har den en delning här bak. Men man kan också knyta det. Så man använder liksom de här två flärparna så här. Så knyter man det här bak. Så där någonting. Och då får man ju liksom upp linnet lite så här vid byxorna. Och det tycker jag också är skitsnyggt. Det här var första sättet som jag tänkte visa upp. Och vill ni ha någonting från Stronger så ska ni självklart använda min rabattkod Lovisa20. Och den ger 20% på hela sortimentet. Jag kommer också att lägga alla produkter i beskrivningen och skriva all information. Men nu drar vi och tränar barnen. Hur går det här? Ja, men det går bra. Idag får jag skjuts av syran första gången. Ja. Det är lite coolt. Men det känns bra. Det är inte så ryckigt som jag trodde. Så det var bra betyg. Ja, tack. Oj, oj. Okej, nu har vi tränat. Vi sitter bra. Ja, det gick jättebra. Så nu ska vi iväg på möte. Gud vad det ekar här, det måste vara jättejobbigt. Men jag tänkte att jag skulle byta om. Så nu har jag bytt om till en svart långärmad och de här byxorna. Så det är de skönaste byxorna jag har på mig. Det här kommer vara mina nya mjukisbyxor. Jag kommer typ inte ens träna i de här. De är bara så här beige och så sköna. Det finns också en topp till. Oj. Som ser ut så här. Det är jättefint. Jag kan lägga in en bild på sättet här. Men jag kör med svart tröja nu för att jag ska ju träna sen efteråt. Så det blir lite väl många ombyten. Så nu ska vi dra och käka lite lunch innan. Yes! Innan mötet. Okej, nu har vi fått in våran mat. Lite saltpotatispommes, lite halloumipommes, lite risotto, pizza, langos, kyckling, plankstek, burgare, kyckling och pasta. Pommes. Underbart. Pasta.
ett burgare, risotto, ännu mer pommes och här är mina fina kollegor. Oj, vänta, det är helt ofokus. Så, säg hej igen. Och Linnea. Ja. Jag är hemma igen och så klockan är 19.33. Jag har typ inte hunnit filma någonting idag för dagen har bara liksom gått i ett. Först hade vi träning i morse, sen stack vi åt lite snabbt, sen så blev det stressigt till mötet. Sen när jag suttit på möte i 2 timmar, sen blev det stressigt till min träning och sen stressigt hem. Men nu är jag hemma och nu ska jag laga mat och sen kanske jag ska iväg. Så det är liksom kaos. Men hörni, jag tänkte visa det sista sättet. Nu har jag fortfarande på mig den här långärmade tröjan som jag tycker jättemycket om. Men under så har jag den här sportbehån och såklart matchande byxor. Det här är en av grejerna jag älskar mest med Stronger. Att de har så snygga liksom set som man kan matcha med varandra. Så det är en mönstrad sportbehå och mönstrade tights som man kan ha så här eller som ni såg med en topp. Sitter superskönt och supersnyggt precis som alla andra tights. Och en sportbehå i samma mönster. Här kan ni se lite bättre. Alltså jag tycker det här mönstret är så coolt och så snyggt. Framförallt de här mönstrade seten skulle jag säga är också väldigt tunna och liksom luftar bra. Så att man kan verkligen träna ordentligt och svettas ordentligt utan att det liksom blir varmt. Och det tycker jag är jätteskönt. De är superstretchiga och men som sagt väldigt, väldigt, väldigt tunna. Men hörni, nu ska jag ta en dusch. Så medans kan ni gå in på Strongers hemsida, använda koden Lovisa20. Allting finns länkat i beskrivningen. Så att in och shoppa alla de här snygga träningskläderna. Det finns mycket mer än vad jag har visat idag. Så ses vi snart när vi ska laga mat. Nu är klockan 21.59. Vi har käkat lite middag. Jag har sminkat mig lite grann. Och jag har bytt om. Jag har på mig de här reflexbyxorna som jag tycker är skitcoola. Köpte dem i USA så de finns nog inte i Sverige. En vit liten topp och ett halsband. För nu så ska jag träffa min kära vän Madeleine. Och ni vet ju vad som gäller när jag träffar Madde. Vi ska ut. Men idag känner jag faktiskt för att lämna kameran hemma. Så jag tänker att jag fortsätter den här vloggen imorgon. Eftersom att jag typ inte har filmat någonting idag. Så jag säger godnatt och så ses vi imorgon. God morgon hörni, idag är det inte imorgon utan det är tisdag. Senast jag filmade var i lördags men jag har inte gjort någonting intressant de här 2 dagarna. Så jag tänkte att vi fortsätter och avslutar vloggen idag. Just nu är klockan 07.19 och jag ska alldeles strax sticka till skolan. Jag har ett litet prov. Sen så ska vi prova studentmössor inför studenten, så det är jag fett taggad på. Och efter skolan ska jag fika med kompis och sen ska jag antagligen plugga för att jag har fler prov den här veckan. Men nu ska jag bara slänga i mig lite frukost och sticka till skolan. Sådär, då är vi klara med mössprovningen. Alltså, det finns så många olika modeller, färger, stenar. Alltså, jag kommer aldrig kunna välja. Jag är verkligen en sån person som har beslutsångest och aldrig kan ta beslut. Men nu är jag i alla fall på väg och ska fika med min kompis. Det regnade lite smått och så sprang jag också in på apoteket för att jag behövde köpa lite ansiktskräm och sånt där. Men jag kan visa det sen när jag kommer hem. Nu är vi i Majas lägenhet. Här har ni min dagens outfit. Ja, jag tror att ni har sett hennes lägenhet. Oj, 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 oj.
Oj, oj, oj. Nej, vänta. Chilla, chilla, chilla. De kommer gå av. Herregud. Ja, jag tror att ni har sett hennes lägenhet förut. Den här. Klockan är i alla fall 16:56 och vi ska dra hem, eller jag ska hem till mig och Maja ska träffa sin kille. Och jag med, fast sen ska jag hem. Vi ska bara åka hem tillsammans. Bra. Då har vi rätt liten sak. Jävlar vad det blir mycket packning. Mm. Går det bra? Mm, det går prima. Bye bye. Hej då lovebirds. Klockan är nu 18:08. Och jag har bytt om till mina favoritbyxor från Stronger såklart. Och sen bara ett svart linne. Så snart ska jag väl äta lite middag och sen ska jag försöka plugga om jag hinner. Men jag tänkte att jag kan visa mina väldigt intressanta köp. Tamponger. Bindor. Ansiktstvätt. Toner. Ansiktskräm. Alltså såna här köp är ju typ de jobbigaste. De här kostar liksom 55 kronor. Den räcker till ungefär 4 mensar. Alltså man blir ju ruinerad av att vara tjej. Ja, alltså jag är så trött och jag vet liksom inte ens varför. Det var typ överväldigande allt med liksom studentmössorna. För så här, studenten känns så himla långt bort. Men jag vet att det kommer gå jättefort. Och även om jag tycker att det är väldigt jobbigt i skolan just nu. Så alla mina kompisar som har tagit studenten, de saknar ju liksom skolan och vill tillbaka. Så att jag försöker njuta. Och så studenten, det är typ svårt att se fram emot för att man vet liksom inte ens så här, kommer vi ens få en student? Kommer vi ens ha en student? Det blir någon form av student, men man vill ju ha en vanlig student. För att jag tycker ju synd om alla mina kompisar förra året som fick ha det lite annorlunda, även om det blev bra på sitt sätt. Nej, jag har bara stress över studentmässan för att jag är ju verkligen en person som absolut inte kan ta beslut. Jag kan ju stå i 2 veckor och bara ska ha guld eller ljusguld text. Medan någon annan hade bara, ja men guld som guld, det spelar ingen roll, vi tar bara guld. Men vet ni vad, nu ska jag faktiskt försöka plugga och få i mig lite mat. Och jag tror att jag har babblat på alldeles för länge. Så att jag avslutar vloggen här. Tack för att ni har tittat. Glöm inte shoppa hos Stronger, ni kommer inte ångra er. Rabattkoden är Lovisa20 och gäller typ i 2 veckor från och med nu. Och all info och alla länkar finns såklart i beskrivningen. Glöm inte att prenumerera så ses vi nästa vecka. Ha det bra tills dess.